Det var allt från Cartoon Network Filmklubb för den här gången. Ses igen nästa gång. Snart blir det regular show på Cartoon Network. Den här sommaren kommer äventyret till dig. Finn och Jake ute på turné och kanske stannar de till just din stad. Roliga spel, lekar, aktiviteter och exklusiva äventyrsdagsprylar gör det här till sommarens höjdpunkt. Ta med dig en kompis eller en förälder och svalka dig i isriket. Få lite smaskens i godisriket eller bubbla till dig i klumprymden och mycket annat. Gå in på cartoonnetwork.nu för att se vad turnén stannar härnäst. Vi ses i sommar! Finn och Jakes episka resa presenteras till förmån för Childhood Foundation. Reklam! Är du redo för mer mixels? Ja, ja, ja! Då skruvar vi upp underhållningen! Se dina mixelkompisar mixa till det i helt nya mixels. Måndag innan Finn och Jakes episka resa 6:30 på Cartoon Network.